Tack så jättemycket. Ja, jag börjar med att säga att jag är väldigt glad att få vara här. Kul att få komma till Skedemosse museum. Jag heter ju Ludvig Pappmedelfaj och jag är arkeolog. Och idag ska jag prata på temat Gåtan Sandbyborg. Finns svaret i gamla Skogsby? Och egentligen kan man avslöja och säga att jag kommer att säga ja eller nej på den frågan. Men jag ska presentera lite tankar och idéer och lite resultat som gör att man kan börja fundera lite. Ska jag säga att den här bilden är tagen av Sebastian Jakobsson som är var i många år vår drönarfotograf på utgrävningarna vid Sandbyborg. Det är från utgrävningen 2016. När man ser Sandbyborg på den här bilden, har man till äventyrs inte varit vid Sandbyborg så borde man åka dit. Utgrävningarna syns inte, men däremot så är det väldigt fin plats. Så det här var den enda gången vi har grävt i Sandbyborg där vi liksom tog ett hus i ett svep så att säga. Så ni ser alltså, husen syns ju inte ovan mark. Men bara ett par decimeter ner så är husmurarna i många fall. Då. Så här är ett av husen. Och tittar man lite så sticker det fram ett hörn på ett till hus där. Och nästa hus. Och just den här bilden tagen när det var hyfsat torrt så man ser faktiskt vissa av murarna syns som skepnader i gräset också. Nåväl. Vi backar lite grann. De öländska borgarna. Jag förutsätter lite grann att ni som sitter där är kanske lite intresserade av öländsk järnålder och sånt. Så ni har hyfsat koll. Det är kanske rätt kunniga. Och borgarna känner ni till. Det är så att de öländska borgarna, fornborgar finns det ju mängder av i hela östra Sverige. Oftast ligger fornborgar uppe på berg och de inhägnar en mer eller mindre skraltig mur brukar det vara som inhägnar en bergstopp och ibland ligger det ett par gravar innanför eller så. I vissa fall finns det husgrunder också. Fornborgar finns det mängder av. Men av förklarliga skäl så ser de öländska borgarna lite annorlunda ut. Det finns till exempel inte så många bergstoppar att hänga in på Öland. Men det är också andra saker som gör att de skiljer ut sig och det är det här att det finns ungefär 16 borgar, kanske har funnits ett par till så kanske 18 borgar. Och de flesta verkar vara uppförda under en hyfsat snäv tid. Tittar vi på östkusten generellt så är borgarna ganska utspridda i tid. Det är rätt många borgar som är från 300-400-talen generellt sett, men många är från andra tider också. Men de öländska verkar vara rätt så samlat i tid. Och de är också... De flesta av dem, minst 12 av dem, verkar vara så att de innesluter ett område som är helt och hållet täckt av bebyggelse i princip. Som Ismantorpsborg högst upp där innehåller alltså 95 husgrunder fortfarande idag då, som syns. Husgrunder där husen är byggda med väggar och sten. Så det här det är väldigt bastant anläggningar, väldigt liksom icke-skandinaviska på ett sätt skulle man kunna hävda. Jag menar inte att de är romerska eller något sånt. Men de finns liksom, den här typen av byggnadsverk finns ingen annanstans vid den här tiden. För vi tänker tillbaka, vi är på 300-400-talet. Vad är det för tid? Ja, det är det vi kallar för romersk järnålder eller övergången till folkvandringstid. Det är mellersta järnåldern. Det är kanske 250-300 år innan de första stadsliknande bebyggelserna dyker upp i Skandinavien. Det finns inga städer i Skandinavien den här tiden. Jag menar inte att borgarna är städer, men det är onekligen så att bebyggelsen har en viss urban karaktär. När man kommer in i en sån här plats på järnåldern så är det bara stenväggar man ser. Husen sitter ihop, vägg i vägg. Och Ismantorpsborg med 95 hus är inte den största borgen. Länge sa man att Groborg var den största borgen. Nu återstår det att ta reda på hur det ser ut i Sörbyborg egentligen. Som ju faktiskt är större än Groborg. Så det är väldigt häftigt med de här borgarna. Vad tusan, varför byggde man de här? Och den gamla uppfattningen om borgarna är ju att det är liksom försvarsborgar, att det här visar att det var en orolig tid och så. Dagens forskning, inte minst med Henke Fallgren, har visat liksom att man kan luckra upp det där lite grann. Vi kanske inte bara måste se de här som försvarsanläggningar, utan kanske också, eller kanske till och med först och främst som gemensamhetsanläggningar där man tog viktiga beslut, hade viktiga sammankomster av olika slag och så vidare. Så det var liksom byar och gårdar runt om som hade borgarna som sina mötesplatser. Och det utesluter inte en försvarsfunktion på något sätt. Men man ska nog luckra upp det lite grann och fundera lite mer brett tror jag. Jag kan bara säga att Eketorp längst i söder, det är den enda borgen som är helt och hållet utgrävd. Den gräddes ut av Mårten Stenberger och kompani på 60- och 70-talet. Den är dessutom delvis återuppbyggd på plats ju. Så det är en väldigt bra liksom, facit om man vill titta. Sen finns det en massa andra borgar. Jag har pekat ut Sandbyborg där eftersom den jag ska prata om.
Ja, jag ska inte prata om alla borgar. Träbyborg är väldigt speciell, för den består egentligen av tre borgar som sitter ihop, en trippel åtta. Bårbyborg är också speciell för att det är en hästskoformad borg. Sörbyborg är ju den som har blivit omskriven senaste år, där Henke Falgen har lokaliserat den här. Hittat Sörbyborg, det låter ju jättekonstigt. Hur kan man tappa bort en borg som dessutom är den största borgen? Men det är så att det finns omnämnd på 1700-talet en borg som kallas för Sörbyborg. Och förtvivlat arkeologer letat i Sörby, och det verkar inte finnas någon borg i Sörby. Vad är Sörbyborg för något? Har den försvunnit? Tills Henke kom på att den ligger inte i Sörby idag. Den har hört till Sörby tidigare, men nu ligger den i Bredsätter, och det här är Skedemoss. Så det är lite spännande. Väldigt spännande. Och ja, en del av de här är väldigt förstörda. Svarteberga borg finns det knappt någonting kvar av alls. Men det är en borg där, eller har varit en borg där. Lötsborg är också en sån här som är stor och väldigt uppodlad. Men det, trots det, det är grävt 3 kvadratmeter i Lötsborg. Och på de 3 kvadratmeter hittar man kvarlevor av 4 människor. Som är daterade till början av 400-talet. Spännande, va? Östra Väsby och Åkersberg, där är det oklart. Det finns inga synliga borgar där som man vet om idag. Men det finns ägonamn, historiska ägonamn, som antyder att det har legat borgar där. Ja, jag rullar vidare. Nu hoppar vi till en annan sak som är speciell med Ölands järnålder, och det är bebyggelsen bortanför borgarna, så att säga. Där människor egentligen har bott då. Då är det så att på Öland och på Gotland så finns det en byggnadstradition från den här tiden. 200-talet, kanske upp till 500-600-talet, där man bygger hus med väggar av sten. Det gör man ingen annanstans i Skandinavien vid den här tiden, i princip. I Mälardalen till exempel, eller i Västergötland, där man vill hitta järnåldershus, så får man skala av matjorden och så hittar man stolpfundamenten till jättestora fina hus, men de syns inte ovan mark idag. Men på Öland och på Gotland hade man den idén att man byggde med sten. Väggarna har varit av sten och de syns ju då ovan mark om ingen har tagit bort dem. Så på Öland har vi fortfarande idag 1300 husgrunder ungefär. Och på Gotland ännu fler då. Och Henke, han har räknat på det här och försökt ta reda på hur många människor bodde det på Öland egentligen. Hur många gårdar är det här? Och han har kommit fram till att det kan handla om ungefär 230 gårdar. Och det är i princip lika, eller byar menar jag, inte gårdar, förlåt. Byar. 230 byar. Och det är ungefär lika många som det finns i historisk tid på Öland också. Så Öland är extremt tätbefolkat vid den här tiden. Lika som Gotland. Men om man jämför med Nybro, så är det väldigt mycket mer folk här. Det var ett skämt. Men, ja. Så det är väldigt intressant. Den här stengrundsbebyggelsen som den kallas är väldigt speciell för Öland. Så här kan det då se ut. När jag ser synliga i terrängen idag, så är det ju, om man vet vad man ska titta efter, så är de synliga. Det här till exempel är ett jättefint hus, det ser ni väl. Det är svårt att fånga på bild också, men de är liksom rätt nedplockade, de här vallarna, ofta. Men det är synliga stenvallar som syns rent topografiskt om man gör mätningar och så också. Det här är i Lötsocken i Valsnäs. Men det var lite järnåldersbakgrund i Öland. Nu hoppar vi till Sandbyborg, som är lite av huvudperson i alla fall idag. Så här ser den ut från luften. Det är en mellanstor borg, kan man väl säga. Omsluter ungefär 5000 kvadratmeter, ett tunnland. Och det är den enda borgen som ligger precis i vattnet, för det gör den verkligen. Det är väl 40 meter till stranden idag. Och så får vi tänka oss 1 eller 2 meters vattennivå till på järnåldern. Så då ligger den verkligen precis i vattnet. Och det finns garanterat en anledning till det. Det är inte bara, oj hoppsan, fast nu byggde vi den precis vid vattnet. Det var ju dumt. Det är såklart meningen, och det är såklart så att vattnet och transporter vattenvägen och alltså kommunikationer vattenvägen har varit av betydelse för denna borgen på något sätt. Sen om det är att den har använts vid handel eller om den har varit någonting man navigerat efter när man rör sig efter kusten, för den måste ju ha synts liksom som en lysande 5 meter hög vit vägg. Liksom. Så, men det är någonting som skiljer ut den från de andra borgarna i alla fall. Sandbyborg var det liksom inte så mycket med. Det var inga fynd kända därifrån. Den har aldrig varit ordentligt uppodlad, så det har inte kommit upp så mycket grejer. Fram till 2010 ungefär. Då var det så att det var en doktorand vid Stockholms universitet som heter Andreas Wiberg som jobbade med geofysisk prospektering, heter det. När man har instrument som man mäter i marken för att se vad som finns under marken utan att gräva, så att säga. Ser ni i marken utan att gräva? Georadar har ni kanske hört talas om.
Och då var det så att från fotografier på 70-talet så kunde man se att det fanns husgrunder bevarat. Ni vet den som jag visade, att det, när det är torrt så syns husgrunderna. Så vi visste att det fanns husgrunder i borgen. Och han ville helt enkelt kolla hur väl det syntes med markradar då. Så 2010 på våren så var han där och gjorde lite mätningar. Och jag och en annan var där och hjälpte till och flytta mått på han och så. Och då upptäckte vi att det var några som hade grävt i borgen. Eller rättare sagt, det var ett par gropar grävda i borgen. Bara några stycken. Och det är fortfarande oklart vad det där var för gropar. Men vi misstänkte i alla fall att det kan vara någon som har varit där och letat med metalldetektor olagligt. Så därför så det anmäldes till länsstyrelsen. Och länsstyrelsen tog då beslut om att hela borgen skulle sökas av med detektor. För att se om det fanns något kvar eller för att föregå ytterligare plundring kan man väl säga. Så det genomfördes av Mats Blomé och Henke Fallgren. Fick det uppdraget för de hade ett annat projekt på Öland när de jobbade med metalldetektor då. Och det kan man ju tänka sig att det finns lite grejer när man gör sån. Lite prylar hittar de ju säkert. Men det de hittade den gången var lite så här mindblowing kan man väl kalla det för. Syns nästan på Henke på bilden där. Jag säger Henke väldigt familjärt här, men ni vet väl alla vem han är nu eftersom han har blivit årets ölänning och allting. Jan-Henrik Fallgren. Som också är en av initiativtagarna till Ölands järnårsvecka kan man ju säga. Ja, på fem platser runt om i borgen så hittades otroligt exklusiva smyckegömmor från slutet av 400-talet. Så här såg lite, det här är lite bilder från fyndtillfället, det är inte arrangerade bilder så. Och det ni ser på den här bilden är dräktspännen av en typ som kallas reliefspänne. Tillverkade silver med förgyllning. Och det var väl något av det absolut dyrbaraste en kvinna kunde bära under slutet av 400-talet kan man säga i Skandinavien. Så tittar ni, och ni ser också på den här bilden att det inte bara är dräktspännen utan det är, jag ska se om man kan få dit pilen igen. Det är fingerringar i guld och silver och det är andra pärlor och glas och silver och så. Så det är smyckeuppsättningar liksom. Tittar ni på det här föremålet så ser det lite jordigt och skitigt ut, men så här ser det ut när det är rengjort. Oh, det blir alltid en sån här sus. Nej, men det är fantastiska arbeten det här. Det är inte importerade romerska föremål och så, det här är skandinaviska arbeten. Vi har ett fantastiskt guldsmide i den här tiden. I Skandinavien, inte minst på Öland. Under flera hundra år har vi haft det här. Så de är gjutna i silver och så är det brännförgyllning och så är det ingraverade mönster i silver som är fyllda med en svart pasta kan man säga. Vi kallar det för niello. Så det här fyndet var liksom så här, oj vad är det här för plats? För det första, att hitta så här många så dyrbara föremål på ett och samma ställe. Vad är det här för ställe? Och också varför ligger de kvar? Vad är det som har hänt där? Har det funnits här fem jätteviktiga kvinnor här och varför har de lämnat sina smycken? Så året därpå så började det grävas i Sandbyborg. Kalmarläns museum fick i uppdrag av länsstyrelsen då att efterundersöka tre av de här fem fyndplatserna för de här spännena. Och det var två dagars grävning 2011, så en väldigt liten skala i början. Det här är ett av schakten man grävde. Och då kunde man se att ja, i alla fall i det här fallet så hade smyckesgömman då det här spännet och det gömts undan inne i hörnet. Ni ser en husmur där ska jag säga förresten. Det är liksom hörnet på ett hus och ser en ingång där. Och i hörnet innanför dörren till höger så hade det här spännet gömts undan. Då. Där ska vi vara. Men vad som framkom i andra hörnet här var man inte riktigt beredd på. Här dök det upp två fötter av en människa. Och det var faktiskt så att i alla tre schakt där man grävde 2011 så dök det upp mänskliga kvarlevor. Så här byttes liksom den här bilden av guldglänsande glamour och så byttes till ond, bråd, död väldigt snabbt. Och det präglade ju sen undersökningar fortsatt. Så att ju mer det grävdes i borgen desto mer tydligt blev det att här har det hänt något fruktansvärt. Det är ju, ligger ihjälslagna människor på golven in i husen så gott som överallt där vi grävt har det varit så. Så här är ett exempel från utgrävning 2015 där vi gräver in i ett av det första huset vi grävde ut helt. Där vi totalt hittade sex hela kroppar och ytterligare delar av ytterligare tre personer. Så nio individer i huset. Och då är det 53 hus i borgen. Och i alla tre hus vi har grävt så har vi hittat ihjälslagna människor. Så undersökningar gjordes av Kalmar läns museum varje år 2011 till 2018. Och det är inte så att det var färdiggrävt sen och så nu är borgen utgrävd. Det är ungefär 10% av borgens yta som är utgrävd. Tre hus är grävda i sin helhet och så har vi varit och petat i några andra hus. Men i princip är det 50 hus som inte är utgrävda.
Och det ska man ha med sig när vi säger vad vi vet om Sammyborg, att det är de här tre husen vi baserar det på. Det betyder ju att vi fortsatta utgrävningar i framtiden kan komma att vi får omvärdera lite saker, det är mycket möjligt. Vi har en hyfsad koll på hur borgen ser ut. Det är baserat dels på georadar och dels på flygfoton, men det är också lite chansningar och vissa detaljer. Men i princip ser planritningen ut så här. Det är då ungefär 53-55 hus någonting. Och de ligger ut efter borgmuren, radiellt kallar vi den när de ligger så här med gaveln mot muren så. Och så är det ett centralkvarter i mitten där de ligger gavel mot gavel. Och så är det ett ensamt hus i östra änden. Och de här gråmarkerade, det är de tre som vi har grävt ut helt och hållet då. Så här visar inte alla schakt vi har grävt, utan det är de tre husen som är helt utgrävda. Sen har vi grävt lite här och var också. Det är en cirkulär grej med på min karta här. Den är lite chansning. Men det finns en grop i marken där som redan på 1600-talet tror jag den omnämns som en brunn. Och Stenberg skriver också att det är en brunn där. Det är en grop som, ja, man känner det skulle kunna vara en igensedimenterad brunn. Men när Andreas Wiberg gjorde sin markradar där så såg han liksom inga tecken på att det var en brunn där, så det avfärdades lite grann. Men så sommaren 2018 när det var så där rysligt torrt ni minns, så avtecknade sig husen jättetydligt i Sammyborg. Och det såg ut som att det var en meterbred mur runt den där gropen. Så därför har jag börjat fundera, fast det kanske är en brunn i alla fall. Så det är för det den är där. Hur många portar det finns i Sammyborg, det är också en lite så här oklar grej. Det verkar vara så att huvudporten är i väster. Eller i nordväst om man så vill. Den är inte undersökt eller så, men det ser ut som husväggarna gör en sväng där. Liksom, och det verkar vara en svacka i muren, så vi tror att det är en port där. Här vet vi att det är en port. På första bilden så visade jag utgrävningen av det här huset och då såg man den uppmärksamme såg att det var en liten glipa mellan den husmuren i hus 4 och husmuren i hus 5 som ligger bredvid. Och det är en gränd som går upp till en av portarna där. Sen finns det en svacka i muren här som skulle kunna vara en port. Lilla detaljen är bara att i så fall går den i princip rakt ut i vattnet bara. Och sen skulle det kunna vara en port här. Så mellan 2 och 4 portar är det i Sammyborg. Jag ska visa lite kort från husen vi har grävt. Det här är det första huset vi grävde ut i sin helhet. Jag nämnde det redan tidigare att vi hittade 6 hela kroppar i det huset utspridda på det här sättet. De svarta ringarna här markerar, eller röda ringar är det väl egentligen, markerar vart stolparna har stått som har hållit upp taket. Som den takbärande konstruktionen. Och den fyrkantiga ramen är ju då stenväggarna och ni ser ingången. Och sen ser ni de gröna markeringarna är mänskliga kvarlevor som vi hittat. Så innanför dörren låg det här 2 ihjälslagna unga män. Den ena hade ett svärdshugg i huvudet från gässan till örat ungefär. Så det är brutalt våld verkligen. Och ja, de ligger utspridda 2 framme vid dörren. Den ena på magen, den andra på rygg. Och sen lite längre in i huset, förmodligen i ett annat rum. De här väggarna baserar vi på fyndspridningen och även spridningen av träkol. Det verkar ha brunnit i delar av det här huset i samband med attacken. Men det ser ju ruskigt ut när man ser det så här. Man får känsla av att folk har försökt att fly längre in i huset eller gömma sig eller så. Och de här har vi inte, alla har inte kunnat könsbestämmas. Men de som är könsbestämda här är män eller pojkar allihopa. De flesta är ganska unga. Det är en som är individ 3 här som är bara delar av en person, men den personen är lite äldre, det vill säga som mig ungefär, i 40-50 års ålder någonting. Men de flesta andra är unga tonåringar eller unga vuxna. Vi har dessutom 3 ryggkotor av ett barn här i hörnet. Resten av skelettet har vi inte hittat. Och på det här skelettet som är en pojke i 12-15 års åldern så hittades även ett litet ben som i fält beskrevs som människa frågetecken. Och sen när vi kom in så Klara som är vår osteolog, vår benexpert, kunde konstatera att det är människoben. Det är ett lårben från en bebis som var mellan 1 och 3 månader gammal när den dog. Det är liksom, det blir ruskare och ruskare hela tiden. Så den kroppen har vi inte hittat i sin helhet och det kan ju vara så att den ligger i ett annat hus, att det är någon fågel eller något som har rotat runt, det vet vi inte. Så det här är liksom en ögonblicksbild lite av hur hemskt det här är. Det är inte begravda människor utan de har slagits ihjäl. Och det märkliga är att de har lämnats kvar där de har mördats då. Och det är det som gör det lite speciellt. Vi har ofta pratat om det här frusna ögonblicket. För dels är det så att det här, vi får en väldigt detaljerad inblick i just den här våldsamma händelsen. Vi kan liksom, i vissa fall kan vi se vem som har mördats först av 2 personer. De här 2 till exempel.
Där ligger individ 25, eller individ 6 ska jag säga. 25 är den där bebisen. 26 ligger med fötterna på individ 5 där. Individ 6, just det. Så man kan se att den femman har mördats först och sen den. Mm. Här är en annan bild från en annan grävning. Det är hus 52. Vi kan bara bläddra tillbaka och se vart vi är någonstans i borgen. Då är vi i västra änden av centralkvarteret. Ett hus som har lite udda form ju. Det har liksom en rak vägg och en svängd vägg. Och den här bilden är lite idealiserad. Det var väldigt dåligt bevarat så vi vet faktiskt inte vart ingången var. Men vi tror att den är på långsidan. 2014 så grävde jag med studenterna i Sambiborg och grävde ut en liten mittdelen av det huset kan man säga. 35 kvadratmeter ungefär. Och ni ser ena den här svängda väggen i ena kanten av schaktet. Den här stenmuren. Det är bara kanten av väggen vi ser där. Och det här är faktiskt andra väggen. Den är väldigt förstörd. Men det. Sen kan ni ana att det är lite mörkt i mitten här. Och det är en stor eldstad som ligger centralt mitt i huset. Kanske 1,30 i diameter någonting. Stort svart område. Och tvärs över den eldstaden kan man ana att det ligger någonting. Det är faktiskt ett skelett av en man i 50-60-årsåldern som ligger där. Tvärs över eldstaden på mage. Låg han. Så där såg det ut när man tittar lite närmare. Han har ju fötterna längst ner i bild. Och benen i kors och som ansiktet neråt. Om han nu hade haft något ansikte kvar vill säga. Huvudet saknas till stora delar. Men annars hittar vi egentligen inga skador på kroppen som har att göra med dödstillfället. Förutom då att bäckenpartiet av det här skelettet är tydligt eldpåverkat. Och det blir också en så här ruskig ögonblicksbild. Han har alltså förmodligen slagits ihjäl med ett slag mot huvudet. Stora delar av huvudet saknas. Han har fallit över en brinnande eldstad och blivit liggande där i 1500 år tills vi grävde upp honom i september 2014. Och det var en del, bara det tycker jag är så otroligt våldsamt och brutalt och hänsynslöst liksom att lämna honom brinnades i sitt hus då, sin hallbyggnad som vi faktiskt tror att det här är också. Men också det vi hittade när vi undersökte käkpartiet här uppe. Ni ser underkäken där. Den fanns kvar. Och i den så låg det fyra tänder från en annan individ. Det vill säga inte en människa utan ett får eller en get. Det här är hans människans underkäke, tänderna från människan här. Lite ihoptryckta. Och så ligger det fyra get- eller fårtänder här. Vi trodde först att det var en slump att de bara låg där. Men det är ganska tydligt tycker vi ändå att de faktiskt är placerade där i munnen på honom. Hur ska vi förstå det då? Det är ju såklart inget tydligt svar vi har, men det känns som att det har någon sorts förnedringsbetydelse i alla fall. Vi går inte in mer på det här nu, men det är ett ytterligare tecken på att den här personen har mördats på ett nästan extra hänsynslöst och brutalt sätt. Jag ska dra lite av resultaten från Klara Alfsdotters forskning. Hon är osteolog som har jobbat med det här benmaterialet och studerat skeletten ingående för att se vad man kan säga utifrån dem då. Och från de utgrävningarna vi har gjort, 10% av ytan, tre hus ungefär, så är det ben från ungefär 30 individer som har identifierats. Och av dem är det ungefär en tredjedel som är mer eller mindre hela kroppar. Resten är spridda kvarlever då. Och ute på gatan till exempel där vi gräver, där hittar vi inga hela kroppar. Så de tre husen vi har grävt ut nu, alla de har innehållit hela kroppar av människor. I ett fall är det en enda kropp, det var han som låg över brasan. Och i ett annat hus, det första bilden jag visade, hittar vi två mer eller mindre hela kroppar. Och sen det här huset som jag visade förut, sex hela kroppar. Plus spridda delar av ytterligare individer i alla tre husen. Då. Och det här betyder ju såklart inte att alla husen har mördade människor inuti sig. Men jag tycker ändå det visar att det här är en ganska omfattande händelse. Det är inte så att några har bråkat och slått ihjäl några. Utan man måste i princip ha gått in i många hus samtidigt och på ett kommando nästan gjort det här. Som ett överraskningsmoment. Alltså. Tittar vi på åldersfördelningen bland de vi har kunnat se det. Då alla de här 30 individerna går ju inte åldersbestämma. Men ungefär 14 tror jag det är som är. Nej, det kanske är lite fler. Det är hyfsat många där man kan se ungefär åldern på dem. Så spänner det från spädbarn upp till 50 plus eller 60 plus i alla fall. Så det är egentligen hela liksom ett befolkningsspann. Och det betyder att det här inte krigare som har varit i strid eller någonting som har dött. Utan det här är liksom en befolkning som har haft ihjäl.
Det borde vara kvinnor och barn och allting då, men det där har ni hört lite om kanske. Länge var det så att vi ser bara män och pojkar, vi har inga kvinnor bland de döda. Nu är det så att det är 14 individer som vi har kunnat könsbestämma. Och av dem är det faktiskt en som är en kvinna. Så det finns dödade kvinnor i Sambiborg. Och jag vill hela tiden säga det att kom ihåg vad lite det vi ändå har grävt. Så att det går egentligen inte att dra så mycket slutsatser av detta. Men det är ju ett faktum att av det vi har grävt så är kvinnor väldigt underrepresenterade. Kan ju bero på massor med saker. Kan bero på att de inte finns bland de döda. Kan också bero på att de finns på ett speciellt ställe i borgen. Eller att vi helt enkelt haft otur när vi har placerat ut schakten då. Så är det. När det gäller skador så är det 8 individer har vi kunnat se spår av icke-läkt yttre våld. Det är bara 2 av de här som har fler än en skada. Så de flesta har bara en synlig skada. Och det kan man ju fundera över. Men för mig så säger det någonting om att det inte är ett passionerat övervåld. Verkar det inte vara. Det är inte 42 knivhugg så här utan effektivt avrättande snarare. Och det handlar framförallt om skarpa hugg med svärd eller yxa. Det är några fall av krossskador och stickskador också. Men svärd verkar ha varit det vanligaste vapnet. Så det här är en schablonbild av ett skelett. Det är inte en individ från Sambiborg. Det är schablonbild av skelett från 4 olika sidor. Och de röda strecken och markeringarna visar vart skadorna är lokaliserade på de individer där vi har hittat skador. Och då ser man ganska tydligt att det är väldigt fokuserat till huvudet och övre delen av kroppen. Se om pilen är här. Det är det här hugget i huvudet som jag nämnde. Vi har ett fall av halshuggning. Vi har krossskador mot huvudet och så där hugg mot huvudet och axel. Någon har fått ett hugg i rumpan och någon har fått ett stick i benet. Men det är också återigen den här känslan av att det handlar om snabbt och tydligt avrättande. Ovanifrån och bakifrån. Inte strid på något sätt. Så därför har vi liksom pratat om det här som en massaker snarare än något annat. Och vad är då orsaken till den här massaken? Vad är det som har hänt? Varför? Vem har gjort det här och varför? Och hur har det kommit sig att det har blivit så här? Det är liksom den här platsen, jag brukar säga det att den osar av frågetecken Sambiborg. Det är liksom, jag tror att det är det som gör att många lockas till det här. Det är så svårt att förstå hur har detta kunnat hända? Varför har det hänt? Och varför har vi inte hittat detta innan? Och lite så här. Men kan vi förstå vad som har hänt? Det kan man fråga sig. Vi har resonerat på massa olika sätt när vi funderar på vem är det som har gjort det här och varför och så. Och det kanske inte någonsin går att säga säkert, men vi tänker i alla fall att det finns vissa antydningar som pekar i vissa riktningar då. Och då tänker vi att ingen har tagit hand om de döda, alltså att de ligger kvar och inte har begravts. Det tänker vi tyder på att förövarna kan ha funnits kvar i området efteråt. Det vill säga att de kanske har hindrat folk från att ta hand om de döda. Och det skulle i så fall kunna tyda på att det är en intern öländsk konflikt snarare än att någon kommer utifrån, gör det här och sticker sen. Och det att jag säger så, det är ganska tydligt under järnåldern att begravas var väldigt viktigt, att kremeras var viktigt. Som var gravskicket. De här personerna har inte fått dö färdigt. Liksom. Och det är väl extra tydligt med den här personen som ligger över brasan tycker jag, att det nästan varit meningen att se till att han inte får dö färdigt. Och det är också det här med som många har lyft fram att det, varför har man inte tagit med sig värdesakerna? Det ligger ju massa grejer kvar där i borgen. Och man ska väl inte överdriva det. Det är inte så att det ligger drivor och guld i husen. Men det är rätt mycket värdeföremål kvar. Och också djur som har lämnats att dö. Själva, både hundar och annat. Och människor för den delen. Jag menar, människor var också en handelsvara vid den här tiden. Och inte minst borgen själv har man ju liksom bara lämnat. Det är ju en jätteinvestering egentligen. Så det finns liksom ingen antydan om att det är rånmord, inget ekonomiskt motiv bakom det här. Så jag tänker snarare att det handlar om en förnedring, en förödmjukelse, en maktdemonstration där massaken har använts som ett politiskt verktyg. Och det är ju egentligen ganska lätt att hitta paralleller idag faktiskt hur våld används. Så är det. Jag vill bara visa den här underbara akrylmålningen. Som är gjord av Jens Heimdahl som är kvartärgeolog och arkeolog och jobbar med förkolnade växtrester. Och har analyserat mycket av det som vi hittat i Sambiborg. Då. Tar jordprover och letar efter växtrester för att kunna dra slutsatser. Då. Han målar också väldigt bra. Så det här är hans lilla tolkning. Det är inte så att hela borgen har bränts ner men vissa hus
verkar ha brunnit delvis. Man verkar ha försökt sätta eld på borgen, men det har antagligen falnat. Kanske regnade den här natten. Ja, det var lite crash course om grävningarna i Sambiborg och vad vi har kommit fram till där. Och det har ju blivit väldigt uppmärksammat. Det här är lite skrytbilder, men bara lite exempel på media som har skrivit om Sambiborg genom åren. Framförallt var det 2018 när vi släppte en stor vetenskaplig studie om Sambiborg som det faktiskt blev skriverier i hela världen, inklusive BBC och New York Times och sånt. Och många hörde av sig och ville komma och besöka oss. Mer eller mindre prominenta personer, några sommarölänningar kom dit. Jag måste visa den bilden också. Det är inte bara Henke som har träffat kungen, eller hur? Kungen och drottningen följer det här arbetet. De är faktiskt känsla av att de är lite otåliga och att vi inte fortsätter gräva där. För de hör av sig varje sommar och undrar om de får komma och titta på utgrävningar. En del av er har sett, det finns dokumentärer på YouTube och ni har kanske sett SVT har gjort ett par program om Sambiborg. Och det finns även en amerikansk dokumentär kanske som ni har sett. Den har gått på Kunskapskanalen också. Och det är väldigt kul med det här stora intresset. Jag är liksom för det. Men man får dem med sig lite grann att narrativet i de här berättelserna styrs ju inte av oss utan det styrs av dem som gör produktionen. Så att det här amerikanska dokumentären gjordes för en amerikansk publik med titeln Viking Murder Mystery. Och vi försökte säga att ja, men det är egentligen inte före vikingarna. Ja, can we call them pre-Vikings, tyckte de. Och i titelspåret här så säger de liksom these were the ancestors of the Vikings. Och det, vi kan liksom inte göra något åt det, det är så. För säger de inte vikingar så förstår de inte vad det pratar, när jag pratar om. Jag vill bara visa också Current World Archaeology som är den största, kan man väl säga, populärvetenskapliga arkeologiska tidskriften. Som hade en, tror jag, 7 sidor om Sambiborg, ett nummer en gång. Silence at Sambiborg. Nåväl, tillbaka till vad det här är då. När hände det kan vi ju fundera över. Och i början av projektet eller utgrävningen så tittar vi ganska mycket på föremålen stilistiskt då. Och då rör vi oss ganska mycket i, det är väl tydligt att de flesta föremålen stilmässigt hör hemma i sent 400-tal. Folkvandringstid 400, runt 500 någonstans. Och så sedermera så har vi gjort ganska mycket kol-14-dateringar på skelettresterna då, och även andra saker. Och det här är en lite obegriplig figur, men varje rad i den här är ett prov som vi har skickat på datering och här har vi en tidsskala då. När år 0 är här ungefär, eller år 1 efter Kristus kan vi säga, och 500 efter Kristus är här. Och då ser man, de här svarta blobborna är liksom sannolikhetsfördelningen för ett prov vart det ligger någonstans i tid. För det är som med kol-14-dateringar, man får inte ett årtal, det här är från 432 ut. Det är ofta snarare ett tidsspann på kanske 200 år eller så. Men man ser ändå att massaken, de mänskliga individerna som vi daterat, de ligger runt 500 ungefär. Så där någonstans har det hänt då. Och sen var det här med en intern öländsk konflikt och vad kan vi säga mer om det? Och då finns det, nu hoppar jag till en annan forskare som har jobbat mycket med guldmynten som hittar på Öland, romerska guldmynt. Det finns ju lite romerska guld, det finns ett romerskt guldmynt på bild i den här utställningen. Det är faktiskt inte ett solidusmynt som är på bild här inne. För det där är mycket äldre, det är från 100-talet efter Kristus, det är ett aureusmynt. Men Öland är känd för sina många guldmynt från 400-talet. Det är hittat ungefär känt arkeologiskt ungefär 360 romerska guldmynt som hittade på Öland. Det finns garanterat fler dels i jorden men också i byrålådorna. Men det är ändå så att Öland är det område i hela Skandinavien där det finns flest kända romerska guldmynt. Och de öländska mynten är framförallt från 400-talet, från kanske 410 eller så upp till 477 ungefär. Sen avtar det väldigt snabbt. Så guldinförseln hit är väldigt intensiv under 400-talet. Och det här är inte mynt som man handlar päls med. Utan det här är mynt som i första hand var till för att finansiera den romerska armén. De heter solidusmynt. Ett solidus, flera solidi. Och det är faktiskt där man betalade sold med dem. Det är därifrån det ordet kommer. Soldat kommer också därifrån. Så meningen var att de här användes för att avlöna soldater i armén, men det kom också att bli så att de betalades ut som mutor och annat sånt. Men det rimligaste i vårt fall är nog att många av mynten har nog kommit hit genom att ölänningar har tagit sig ner till romarriket och fått betalt i guld för någonting de har gjort där, förmodligen som livvakter eller legosoldater eller så. Och det har upphört ganska abrupt
i samband med att det västromerska riket föll samman 476. Och det finns de som har funderat över, kan det vara så att massaken i Sabbiborg är ett resultat av de oroligheter som uppstod när guldinförseln plötsligt upphörde? Och då har en forskare som heter Svante Fischer tittat på de här guldmynten i detalj och studerat deras stämpelidentiteter. Det vill säga, det går att urskilja vilka mynt som är slagna med samma stämpel. Inte bara vilken kejsare som har präglat mynten och när de är ifrån och så, utan också vilka mynt som är präglade med samma stämpel. Och han har då tittat på mynt från hela Europa och kunnat koppla de öländska mynten med dels med varandra och dels med skatter ner i Europa. Så. Så här är en spridning på Öland över romerska guldmyntens förekomst. Färgerna hoppar jag inte in på där, det är olika kejsare och så. Men i korthet kan man säga om Svante Fischer, som han heter där, och hans forskning är att han har kunnat spåra separata utbetalningar genom de här studierna. Så han kan se att det är en grupp på Västra Öland i Björnhoda-trakten som han menar har fått en stor utbetalning i slutet av 460-talet. Och sen är det en grupp från Östra Öland som ungefär 10 år senare, precis i slutet av guldinförseltiden, så har de fått en stor utbetalning. Och det är baserat på Åbyskatten som vi i Gårdby där då. Så han menar att det är en grupp på Västra Öland och en på Östra Öland och de gör egna expeditioner vid den här tiden. Det börjar under 400-talets början med att man verkar göra gemensamma expeditioner, men att det delas upp sen i öst och väst. Och strax därefter någon gång så inträffar massaken i Sabbiborg. Då menar han att här har vi liksom orsaken till bråket. Och det här är hypotetiskt, kan man säga. Vi vet inte att det var så här, men det är en intressant tanke att fundera vidare på, tycker jag. Och vad handlar det då om Västra Öland? Ja, länge så pratades det om att det är groborgarna som har gjort det. Största borgen liksom. Fast nu är det ju inte största borgen längre. Men Groborg, jag tänker att den borgen är ju liksom jättestor och kanske inte haft samma funktion som Sabbiborg. Och det är inte så att det bodde människor i borgarna som egna grupper, utan vi får nog titta i bygden lite mer. Och Björnhovda-skatten, som är den näst största guldmyntskatten på Öland, är ju i Färjestadstrakten. Där finns det en stormannagårdsbebyggelse undersökt av Uffe Hagberg, som var han som grävde ut Skidemosse också. Men en annan sån plats i Krokarna, det finns i Skogsby, som är på västra sidan. Här har vi en karta från SVTs dokumentär som jag gjorde med Sabbiborg och Skogsby inpetat. Det är ungefär en mil fågelvägen, tvärs över ön nästan. Och i gamla Skogsby, som det kallas, där finns det lämningar av en järnåldersby som förmodligen har bestått av ungefär 15 gårdar på sin tid. Alla de är inte bevarade idag, men det är en stor by. Det är ju lika stort som Skogsby i historisk tid nästan. Och det här är en karta från Henkes avhandling då. Av de här 15 gårdarna med kanske 30-40 husgrunder så är det ungefär ett 10-tal husgrunder som är kvar idag i det här området som kallas för Gamla Skogsby. Här är en karta från 30-talet som visar in husgrunderna. Och då ser man då att det är lite svårt att se vad det är en gård här. Men då brukar man se liksom husgrunder som ligger tätt ihop, att det ska vara en gård. Då. Så Stenberg menar att det här är en gård som består av 4 hus. Och ett av de här husen är större än de andra. Och så är det ofta på gårdar med lite fler hus, att det är ett hus som sticker ut i storlek. Och då brukar man prata om det här som stormannagårdar med någon sorts hallbyggnad. Då. Och faktum är att det där huset är det största järnåldershuset vi känner till på hela ön. Kanske tillsammans med ett hus uppe i Fagerum som i Bördade, som är ungefär lika stort. Men det är liksom jättestort. Så här ser det ut idag ovanifrån. Det är bra namn. Skogsby. Det är skog. Men nu finns ju bra tekniker. Jag har nu hört talas om de här laserskanning från helikopter som man kan göra och få fram digitala terrängmodeller. Kollar man på Lantmäteriets karttjänst eller fornminnesregistret så kan man välja kartskiktet terrängskuggning. Och det är alltså en digital terrängmodell som man sätter släpljus på. Och så ser man topografin, marktopografin, väldigt detaljerat. Så det här är samma område. Och nu framträder plötsligt en massa mönster där. Det ser ut som lite spagettisnören över hela stället. Och så ser man de här husgrunderna jättetydligt. Så det här är det största huset då. Men ni ser också att det är ett hus där, ett hus här. Det är någonting här också. Det är någonting där. Här ligger det hus, där ligger det hus, där ligger det hus och så vidare. Så
Det är just där de här spagettisnörerna, det är ju alltså hägnadsmurar från samma tid. Och fägator och inhägnade åkrar och sånt som är från den tiden. Så ett jättefint område. Så här ser det ut när dimman ligger på i september. Väldigt härligt. Och trots att det här är en fantastiskt intressant miljö med det här jättehuset och allting, så var det inga utgrävningar gjorde alls här före 2019. Och det tyckte jag att vi behövde ändra på, så att då drog jag hit mina studenter på Linnéuniversitetet, och sen 2019 så har vi gjort utgrävningar varje höst med studenterna där. Då har vi inte grävt i det här jättehuset än så länge, utan i ett hus som ligger precis intill. Jag bara bläddrar tillbaks på den här. Jag visar att det är någonting precis här. Det ser ut på den bilden som det är någon liten kvadratisk eller rund grej där. Och det var faktiskt registrerat som ett 8x8 meter stort kvadratiskt hus i fornminnesregistret. Och det tyckte jag, det är lagom stort för mig och mina studenter. Det borde vi kunna klara av. Så då började vi gräva med avsikten att gräva ut det här lilla kvadratiska huset. Visade sig dock att det inte var ett litet kvadratiskt hus, utan ett mycket större hus. Och vi har faktiskt inte hittat andra änden på den. Hittills har vi grävt 160 kvadratmeter av det här huset. Och det ligger precis granne med det största huset. Det är ungefär 3 meter emellan dem. Och hur stort det här huset som vi gräver är vet vi inte. Men det är ungefär lika brett innemåttet. Lite smalare kanske än det största huset. Men 5-6 meter bredd innemåttet ungefär. Och minst 21 meter långt. Förmodligen 25-30 eller så. Så ser det ut. Här är en bild från i höstas när vi grävde. Man ser då en av husväggarna väldigt tydligt här. Understa skiktet av den husväggen rättare sagt. För det här är väldigt nedplockat. Det syntes ju inte ovan mark. Den uppmärksamme såg att det var inte ens med på Mårten Stenbergs karta från 30-talet. Här ligger vårat hus som vi gräver. Han såg inte. Han skriver visserligen att det var väldigt övervuxet här. Så det var kanske därför det inte syntes. Men man ser i alla fall att det är i den här östra änden i alla fall. Så är det hyfsat mycket kvar av väggen ändå. Så här är gaven. Yes. Och det här huset har så intressanta frågor nu. Första syftet med att gräva här, det var ju att se vad är det här för lite fyrkantigt hus. Den idén fick vi ju släppa då eftersom det inte var ett fyrkantigt hus. Men istället blir det ju lite intressant att se. För det första är det här, kan man betrakta det här som en stormannagård? Och från vilken tid är den i så fall? Och skulle det visa sig att den är samtida med Sambiborg, kan vi liksom rota mer i det här sambandet, eventuella sambandet? Finns det något samband och hur ska vi kunna se det då? Och när vi har grävt här så har vi hittat väldigt mycket fynd. Faktiskt det är oerhört fyndrikt det här huset. Det är inte bara så här snygga grejer, men det är de man väljer att visa på bild. Fina glaspärlor och delar av en kam och så. Stilmässigt hamnar vi i 400-talet. Fram i 500 kanske här en bärnstenspärla som är väldigt lik som de som vi hittat i Sambiborg. Det behöver inte betyda så mycket dock. Men fynden domineras helt och hållet av djurben. Vi har inga människoben i det här huset bortsett från en tand. Men den kan man ju tappa. Så det är inga skelett av människor än så länge. Men väldigt mycket djurben. Och det är i stor utsträckning det som man kan kalla för matrester. Och det är så gott som bara boskapsben. Det är nöt och det är får och get och det är svin. Svinben dominerar. Och det är väldigt mycket smågrisar. Kultingar. Kan man fundera över vad det betyder? Ja, vad betyder det? Kultingar. Var det man käkade på järnåldern? Helstekt gris? Ja. Eller? Vad säger ni? Svaret är ja, men bara framförallt i gästabudssammanhang. Det var inte vardagsmaten. Kött är ju fint och spädgris är jättefint. Så det är lite intressant att djurbensmaterialet i ett hus precis bredvid en förmodad hallbyggnad innehåller en massa svinben. Vi har också hittat kopiösa mängder keramik skulle jag vilja hävda. Det låter som att det är tonvis, det är det inte riktigt. Men det är i alla fall 16 kilo hittills ungefär. Och det som är speciellt med det är att det är stora delar av hela kärl, eller kompletta kärl nästan, som vi hittat längs med väggen här. Det är en obegriplig bild det här, men det är en planritning över det vi hittills har grävt. Och de här stora fläckarna i röd vinrött här, det är där stolpfundamenten har hittats. För takkonstruktionen, det är inte riktigt komplett här. Men de orangea ringarna här som du ska föreställa, det är spridningen av keramikskärvor räknat på vikt. Så då kan ni se att det finns liksom koncentrationer av keramik längs med väggen här. Dels i gaven och dels längs med långsidan. Och framförallt i det här området så var det liksom packat med keramik nästan.
Börjar vi med att titta på den här lilla koncentrationen, så var det två krukor som stod in till väggen där upp och ner, mer eller mindre kompletta. Så stenarna ni ser på den här bilden är delar av väggen, och de här krukorna står, den står upp och ner där, med botten uppåt där. Så där brukar det inte se ut. Och klättrar vi tillbaks i Sambibor lite grann, så pratar vi om det här frusna ögonblicket. Inte bara massaken, utan också att vardagslivet har frusit och vi liksom, allt har bara lämnats där, har vi ofta pratat om. Men såna här keramiksammanhang har vi inte i Sambibor. Det finns ju keramik i Sambibor. Den är krossad och ligger som smulor, men det är förmodligen där hela kärl har stått, men de är bara smulor liksom, jämfört med det här. Så det här är rekonstruktionen av de två krukorna. Det är enkel hushållskeramik, ska jag säga. Bara några meter bort såg det ut så här när studenterna kom ner en bit. Och det de håller på med här, det är att gräva ett område som i princip bara består av keramikkärl som ligger på varandra. Lite pill senare, några dagar senare, såg det ut så här. Det är åtminstone 8 kärl som ligger där. Och det här är faktiskt rätt unikt. Så här mycket hushållskeramik från folkvandringstid har man egentligen inte hittat någon annanstans i Sverige. På ett hus. Det låter ju skitfånigt, men det är sant. Det finns ganska lite folkvandringstida keramik hittad i sin originalkontext, så att säga. Så det är speciellt. Hushållskeramik som verkar ha fallit ner från hyllor eller någonting och bara blivit liggande. Varför då? Ja, då är det så att vi har kunnat se att det här huset har brunnit minst en gång, pratade vi om först, men nu kan jag säga att det är minst 2 gånger det har brunnit. Och det är faktiskt rätt mycket brandrester. Vi har tydliga förkolnade rester av själva huset kvar. Både i stolphål, där stolpresterna är förkolnade, och även liggande långa stråk och träkol. Jag ska bläddra tillbaka den här plottriga bilden. Ska vi se där. Så ser ni de här långa svarta strecken här. Det är träkolstycken som ligger diagonalt så här. Och det är troligt, det är ekbitar som ligger så, har man kunnat se. Och det är troligtvis delar av taket som ligger där. Och det är raften då, alltså under slanor som har burit upp under taket, kan man säga. Och det intressanta med de där är att de ligger inte högst upp i stratigrafin i lagerföljden, utan de täcks av ett kulturlager på 10 cm kanske. Så det här är en tidigare brand. Det har brunnit och sen har det byggts upp igen och så har det brunnit igen. Och det verkar som att första branden är under 400-talet och den andra branden kan vara upp i 500-talet eller så. Apropå det här med samtidigheten med Sambibor, så kan vi säga att det här huset har funnits och använts under tiden Sambibor har använts, och förmodligen efter massaken också. Intressant. Det var keramikbilder, just det. Så vi har det att såväl fynd som K14-dateringar visar att det här huset är använt under folkvandringstid. Det är samtida med Sambibor. Och fynden som vi har, spädgrisen och allt, är mycket tyder på storskalig mathantering i det här huset. Inte bara det, vi har även rester av en vävstol till exempel och lite glaspärl och sånt. Men det är mycket mathantering, matlagning. Så därför har vi kommit att kalla det här för hallens storkök. Det ligger verkligen vägg i vägg med hallbyggnaden och man verkar ha förberett gästabudsmat i det här huset. Så det är väldigt intressant, tycker jag. Och det var det här med branden, det har jag redan sagt ju. Här är en bild från i höstas också där man ser husväggen väldigt tydligt. Vi ser här. Så den är ungefär 1,30 bred, en ganska bastant vägg. Och gaven på huset är här borta. Och nästa hus, det långa huset, börjar då där. Det är verkligen bara en smal gång mellan de där husen. Så undersökningen i Skogsby är verkligen bara, vi har bara petat lite grann där. Vi har inte grävt någonting i de andra husen än så länge. Men det är nog fortsatt troligt i alla fall att gården i Skogsby är en folkvandringstida stormannagård. Och det är en av de största stormannagårdarna på Öland. I alla fall sett i husets storlek. Så det säger ju någonting om samhällsklassen eller liksom sammanhanget så. Det är väldigt lite som är känt om platsen fortfarande. Det största huset har vi inte grävt alls i. Eventuellt kommer vi att titta lite i det huset i höst, vi får se. Så den här eventuella kopplingen till Sambibor, den är ju oklar såklart, men den är onekligen ganska fantasiägande. Och man kan ju fundera över, är det möjligt att komma längre? Kan vi hitta ett samband mellan Sambibor och Skogsby? Vad skulle vi behöva hitta för att kunna säga någonting mer? Någon som har en idé? Nej, det är svårt för oss. Jag menar rent, ja, du hade något? Ja.
kvinnorna, ja precis. Det är ju rätt svårt att belägga skulle jag tänka mig. Men absolut, om man hittar liknande materiell kultur, det har vi ju redan börjat göra skulle jag säga. Vi har ju faktiskt pärlor som är rätt snarlika dem i Sabiborg. Så. Men det behöver ju inte betyda så mycket mer än att det är från samma tid egentligen då. Och skulle man fantisera så klart, hittar man ena halvan av ett föremål i Sabiborg och andra halvan här, då har vi liksom. Men det är kanske inte så sannolikt. Jag vill tipsa om en liten skönlitterär blänkare här också. För ett par år sedan, eller ett och ett halvt år sedan var det väl, så den här kvinnan som heter Elvira Birgitta Holm, hon skrev en roman om Sabiborg. Väldigt, väldigt påläst och inläst är hon, så den, man kan säga att den handlar om folkvandringstiden på Öland. Och den placerar in massakern i Sabiborg i ett helt fiktivt men ändå rätt trovärdigt sammanhang. Och hon spinner ganska mycket på den här förmodade öst-väst-konflikten då. Och det behöver ju inte alls vara så, men det är ju en roman det här, då får man skriva vad man vill. Gården i Skogsby är i alla fall med där, så det är lite kul. Men tillbaks till Sabiborg då. Just det. Jag tycker det, alltså, att det har blivit så stort och känt i Sabiborg, det är väldigt tydligt så att berättelsen i Sabiborg är väldigt, väldigt stark. Från början, nästan direkt när vi började hittas kvarlevor, så blev det liksom en världsgrej. Det skrevs om det i internationella medier och så. Sweden, the Swedish Pompeii skrev man och sånt där. Och man blåste upp det ganska stort, det här just det här frusna ögonblicket och så. Men jag tycker man ska försöka komma ihåg att det är det vi vet om Sabiborg än så länge. Det är baserat på väldigt liten del egentligen. Det är 90% som vi inte har grävt, kom ihåg det. Och därmed inte sagt att det som vi säger är struntprat. Men det, vi får ha med oss det att gräver vi mer så kan det komma att omvärderas. Det kan bli så. Kan nya utgrävningar ge en ny bild av vad som hänt? Det behöver inte bli så, men det kan bli så. Jag ska säga något snart om nya utgrävningar också, om det kan bli så. Sen kan man fundera över det vi har hittat i Sabiborg idag. Vad säger det oss om Ölands järnålder? Förändrar det mycket av det vi trodde om järnåldern? Och till att börja med kan man väl säga att det har givit en väldigt in your face upplevelse av våldsamhet, alltså våldet under järnåldern, hur tydligt det är att det faktiskt var en rätt våldsam period och att sånt här kunde hända. Men man kan ju fundera över hur unikt är det i Sabiborg? Är det bara där det har hänt eller har det hänt på andra platser också? Av de här borgarna som jag nämnde så var det ju bara Eketorp som är helt och hållet utgrävd och de andra borgarna är det faktiskt väldigt lite grävt i. Det är petat lite här var bara. Lötsborg, 3 kvadratmeter. Det är liksom, det är inte ens i närheten av en promille av ytan. Liksom. Och Gråborg, det är samma sak. Det är några promille av ytan kanske. Så det är väldigt lite grävt. Och Eketorpsborg som är helt och hållet utgrävd då. Vad hittar man där? Ja, Eketorp är ju 3 bebyggelsefaser. Man kan nästan säga att det är 3 borgar på varandra. Först den under 300-talet, sen under 400-talet bygger man en ny borg på den gamla borgen och den används sen under ett par hundra år. Och sen under 1100-talet bygger man en ny borg igen. Men faktum är att man har hittat mänskliga kvarlevor i Eketorp också. Jag tror det är ungefär 10 individer. Men det har inte blåst upp till någon stor grej, utan när man grävde där så uppfattar man det som att de här individerna låg inte i någon av bebyggelsefaserna utan liksom i ett skikt då borgen borde varit övergiven, så man tolkar det här som liksom ungefär någon som har gått och dött i borgen bara. Men nu när man bara tittar på de här så är det ju så att de här skeletten har också huggskador och grejer. Så att vad har hänt i Eketorp på det här, det vet vi inte än. Och som jag nämnde i Lötsborg på de här stackars 3 kvadratmeterna som man grävde upp 89-90 där, så har man ju hittat mänskliga kvarlevor. Inte riktigt samtidigt med Sabiborg, men från samma århundrade i alla fall. Så det kan ju vara så att det här var vanligare än vi trodde. Och faktum är att skulle man ha tagit hand om de döda i Sabiborg, så tror i alla fall jag att vi inte hade kunnat se det. Då hade vi inte upptäckt massaken om skeletten var borta. Så fortsatta undersökningar i Sabiborg nämnde jag att jag skulle säga någonting om. Och det låter som att jag ska berätta att vi ska börja gräva där, och så är det inte. Men att det inte har grävts i Sabiborg sedan 2018, det beror på att vi inte har haft finansiering till det sen dess. Och vi har hela tiden, söker vi nya pengar, om man söker pengar från forskningsstiftelser och fonder och så. Förra året hade vi en stor ansökan inne om ett forskningsprogram för Riksbankens jubileumsfond som skulle sträckas över 8 år och handla om de öländska borgarna generellt
Och det är Stockholms universitet som är huvudsökande, och både jag och Helena Viktor och Henke Fallgren och andra är med i det här programansökan då. Och förra året så var vi med, vi hamnade med i tätgruppen, vi liksom gick vidare till omgång två och vi fick åka på intervjuer och grejer, men vi, och då var chansen ungefär 50-50 att vi skulle få de här 40 miljonerna. Men det blev inte så. Men i januari i år skickade vi in en ny sån ansökan, förbättrad baserad på den feedbacken vi fick, och nu är vi igen i väg till omgång två. Hon ska upp till Stockholm på intervjuer och grejer. Så att i oktober får vi besked på den ansökan. Och det är ett stort forskningsprogram som alltså ska täcka in borgarna på Öland generellt. Skulle det bli verklighet så kan det bli väldigt spännande, tror jag. Då kan det till exempel bli så att vi gräver i Sörbyborg. Hade varit roligt. Men förhoppningsvis också mer i Sammyborg. Så jag tror att jag stannar där. Nu har jag bara slängt ut lite krokar där. Jag har liksom inte gett några svar, men jag tänker att det är ganska ofta inte svaren som är poängen utan frågorna. Tips om sammyborg.se som är lite av en vilande hemsida, men dock Sammyborg på Facebook. Och sen startades ju för några år sedan föreningen Sammyborgs vänner, som en del av er kanske rent av är med i. Som är en vänförening som startades för att möjliggöra utgrävningarna i Sammyborg 2017. Då startade vi med 150 medlemmar ungefär. Nu är vi 550 medlemmar. Så det är väldigt roligt. Ja, tack så jättemycket för det. Tack för att ni har lyssnat.